Tjena bros! Idag blir det en ytterligare Cat Mario-video. Jag ska fan med sätta det här nu. Så, håll tummarna för mig nu. Ha det gött, hej! Hey! Oh, fuck you. Surprise, motherfucker! Fuck you. Fuck you. Ah. Yeah. Surprise, motherfucker. Not cool. Ah. My mushroom. Okay. Ska vi inte göra någon samma misstag. Men hallå! Jag tror jag vet exakt hur man ska göra det. Nej. Fadrajan. Det är fan inte kul.
Check it out. Det här är inte mitt spel. Har du ner tummarna på mig nu? Nu kör vi. Kom igen nu. Ahem.